Alltså klockan är 06.30 och det är redan så stark sol. Men, nu ska vi se. Ser ni mig? Är ni med? Idag är dagen V. Dagen valp. Valp. Ja. Vi ska alltså idag åka och hämta våran lilla tjej. Och jag är så exalterad. Alltså jag vaknade redan vid 4.40 bara, ska jag gå upp nu? Och så ligger jag liksom somna om till när larmet ringde vid 5.40. Och vakna och jag är så taggad och jag tänkte jag ska berätta lite mer om henne, om allt, om så. Men nu ska vi få i oss lite Proviva och en knäckebacka och sen hoppar vi in i bilen och åker och då kan jag berätta lite mer om vad det är för hund och vad vi... Allt. Ja, men lite mer. Nu är jag bara så exalterad. Så exalterad. Så exalterad. Okej, vi hörs i bilen. Ja, när vi fått i oss varsin croissant och kaffe. Jag har typ inte funnits något ställe på vägen. Oj, ska vi se. Så. Så haft öppet. Så det blev ett rest här. Så långt kvar, 45 minuter kvar. Och då ska vi stanna och ladda en stund. För vi känner att vi vill ha bilen så fullt laddad som möjligt när vi hämtar valpen. Så vi inte behöver stanna så mycket på vägen tillbaka. Och så har vi lite längre resa tillbaka. Då vi kommer åka raka vägen till Båsta istället. Så nu åkte vi från Göteborg och så åker vi till Värmland. Ja. Och sen är det till Båsta. Och tänkte säga, vi har inte glömt Louie någonstans. Han är med min mamma nere i Båsta. Så han är där och väntar på oss redan. Så han fick tjuvstarta en liten weekend där. Och vi ska ju givetvis inte vara där en weekend, men utan vi flyttar dit. Så var på ett ställe och har det mycket mysigare där i stan. Men det är sommar också. Hej! Och... jag vet inte vad jag ska säga för att jag är så nervös. Jag är jättenervös. Jag är lite nervös. Men snart kommer hon vara här. Kushi mushi. Kushi mushi. Mushi mushi. Fullt av mal. Och... ja. Vad ska jag säga? Det är en liten toy slash dvärgpudel. Alldeles strax tänker jag. Tänkte bara en liten uppdatering på vägen. Typ så. Ja. Så ses vi när vi är framme istället. Och har en liten hund. Ja. Säg hej till Cleo. Kisspausen och nu är det en liten tidskling. Så gråter. Alltså hon sköter sig så bra. Nu börjar hon bli lite gnällig för att hon blir lite uttråkad när vi åker. Och nu satt hon sig jätteduktigt när vi pausar. Så ska försöka liksom stanna där det är lite mer mjukt av. Så att vi inte behöver stå vid typ en McDonalds parkering eller så, utan bara kan försöka lite försiktigt få henne att kissa och kanske dricka lite. Så lugna sig igen. Men alltså... hej Cleo. Hej älskling. Hej älskling.
morgon ser vi. Och här har vi en liten trött tjej som precis har busat massor. Jag ska ta och lägga ner henne här så hon får sova lite. Och idag är det måndag. Så nu är det 2 dagar sedan vi hämtade hem henne. Och eftersom vi... Oj, nu är det busig nu. Eftersom vi kom hem rätt sent på lördagen och det var en lång dag. Mycket intryck för tjejen. Så valde jag att inte filma. Utan vi tänkte att nu fick vi en hel dag igår och bara bekanta oss med varandra. Och framförallt att hon och Lou har fått lite egen tid. Ja. Yeah. För det är vad vi tycker är viktigast, att de två i lugn och ro har fått presentera sig. Och ja, igår gjorde vi stora framsteg och i morse så lekte de tillsammans. Innan har de lekt så här bredvid varandra. Men nu lekte de tillsammans. Så därför tänkte jag att idag fortsätter vi att filma lite hur det har gått sedan vi hämtade hem. Och ja, det är lite roligare nu när hon börjar göra lite saker. Och som sagt, jättestor förändring på bara 2 dygn. Så det är kul. Väldigt, väldigt stora framsteg. Och hon älskar att vara med oss här ute. Jag tänkte du ska få gå och lägga dig i din säng, älskling. Och vi har hittat en perfekt liten skuggplats här borta på altanen. Så liksom, gjort ordning så att hon ska ha det lite mysigt. Och så hon själv kan vara med oss. Och, nej, nu blev det jättebusigt istället. Du var ju trött, hjärtat. Nej, då ska vi gå och hämta någonting att bita på istället för mina fingrar. Ah, vänta, aj, aj, aj. Vi ser. Visa vad stora tjejer kan göra. Ska du hoppa in? Och hopp. Oj. Och hopp. Och det klarade det. Ja! Det är ni. Det kunde vi inte igår. Hon ska ta min telefon. Den är min. Tack, tack. Vi har tagit oss ut på en liten skogspromenad och alltså klockan är kanske 3 på eftermiddagen och det är alldeles för varmt för att ut och gå vid vägen eller ner till havet, och så då passar vi på att gå, Kristoffer och Louis, gå lite i skogen. Och Cleo behöver ju inte ut och gå, vi har ju gräsmattan och allt hon kan, och hon får ju inte gå så långt, utan det är mer att Louis ska ut och röstas och då tar vi med henne så att allt ska kännas så naturligt som möjligt för båda små vovvarna. Och vi satte ner henne lite igår när vi var ute och gick. Och hon har sån jäkla fart. Och är så... Hör ni? Hon är så framåt och vill bara... Ja, det vill ner. Och vi fick med ett så gulligt halsband från Agria. Som vi håller på att testa nu. Men vi ska köra sele sen. Vi har köpt sele. Det är bara att det här är andra gången hon har på sig. Och då är det så himla smidigt. Med sånt här man bara drar på. Ja. Oh, det är så tråkigt att vara uppe. Jag vill upptäcka världen. Jag vill bara upptäcka.
gud, jag tänkte väl ta och avsluta dagens video. Och Cleos första vlogg. Är det här din vlogg, Cleo? Alltså, ser ni hennes otroligt fina ögon? Åh, de är så fina. Nu är det nämligen middagsdags. Klockan är snart 19. Underbar sommarkväll. Och nu blev hon lite pigg här, men hon har ätit och varit ute, så jag tror att hon kommer strax vara ner för räkning. Vilket är perfekt här. Ja, tajmat till vår grillning. Där kommer ett glas vin till maten och lilltjej... Åh, vänta, vänta lite. Lilltjejen, vi har gjort så här. Så hon ska kunna vara med här ute utan att och sova. Och utan att liksom det ska hända något. Nu kommer hon inte vilja vara där eftersom hon är lite pigg. Men, vi ser. Då har vi liksom, så hon kan vara där. Hon har sin korg. Det är en skön matta så att hon inte behöver vara på. Ja. Och hon kan sova i lugn och ro utan att Lou är på och ska busa. Eller liksom, det blir lite smidigare för dem båda. Och de är väldigt lugna och snälla med varandra. Nu kommer vi dock ha en rymningsbenägen tjej. Så ska vi säga hej då till... Så, tackar vi för dagens video. Och ja, det kommer bli mycket hund framöver här. Så jag hoppas att ni tycker om det. För det är oundvikligt med de här två. Okej, tack för att ni har tittat. Puss. Aj. Aj. Aj.